Hej och välkommen till Filla Bygg. Det var en vecka sedan, men det har hänt en hel del spännande saker här i vår fantastiska kyrka. Jag står tillsammans med Peter Strate, byggchef på Sisyfos. Och när vi tittar ner, nu står vi ju på balkong, det som är framtida balkongen. Och tittar ner på ett bjälklag som är ditlagt. De håller på att jobba med det sista här nu. Vad är det vi ser, Peter? Ja, det vi ser är då det nya stålbjälklaget som har monterats in i kyrkan. Det är ungefär 110 ton stål vi tittar på. Allting har tagits in genom portarna i kyrkan och monterats upp. Består egentligen av två delar. Det är två bjälklag som sitter i varann som är avskärmade med gummi för att klara ljuden och se till att vi inte får spridning. När detta nu är klart, vad blir nästa steg? Vad kommer hända inom den närmsta veckan med dina byggjobbare på det här bjälklaget? Ja, det vi ska börja med är då att egentligen fylla i de här två bjälklagen. Det består då av en undre och en övre del. Så att i de undre balkarna här kommer vi att gjuta i betong, ungefär 14 cm tjockt. Sen kommer vi isolera och bygga ett nytt bjälklag uppe på det här som är avskilt, som består av både spån och trädgårdsplattor och diverse tunga material. Här står vi då på estradnivå i det nya kyrkorummet. Här ser ni att man har på att svetsa det sista på bjälklaget som växer fram ihop med den tidigare första läktaren, balkongen där uppe. Då går jag in i det som blir vår nya lounge och de sociala ytorna här i Filadelfiakyrkan som blir på gatuplan. Vid sidan av mig här, den ni ser, det kommer bli vår nya serveringsdesk och innanför där, precis vid entrén, så är vår reception som tidigare, men den dubbla takhöjden som blir fantastiskt ljusinsläpp också. Tar några steg in till här så kommer jag till det som vi har benämnt som vår vardagskyrka. Och vid sidan av den så finns det lokaler av olika storlekar som man kan jobba flexibelt med via blockväggar. Så det här kommer växa fram successivt nu under våren. Vi syns snart igen. Det är en väldigt speciell tid just nu och samtidigt pågår nästan allting som vanligt. Bland annat det här fantastiska kyrkbygget som du har sett. Även om vi inte får samlas rent fysiskt så gör vi nästan allt arbete och lägger det online. Jag skulle vilja uppmuntra dig att vara med och ge riktigt mycket kraft in i Filadelfia i den här tiden. Det behövs just nu. Så var med och ge en gåva och när du har gett, lyssna sen. Ta emot den här sången. Som är i himlen,
ljuset och